Maybe feel the company. Maybe we can be each other's company. Oh, company. Can we? Idag ska vi äta grekisk frukost. Och då är det grekisk yoghurt, vanligt va? Och honung. Så det första man gör är att öppna den här grejen. Jag har lite av det, gick bra. Den är väldigt tjock. Så det är det som är Finland nu. Säger du stopp eller? Lite mer. Lite mer. Är det bara så? Lite mer. Och den här killen tyckte att det skulle vara för mycket yoghurt. Så. Okej, så nästa steg är att ta valnötter. Se hur det går. Så. Och så har vi en plats i. Det var mycket lättare än att göra. Och så. Nej, nej. Så häller man lite så här över. Så sista steget. Honung. Det här skulle kanske vara gott med te. Jag vet inte vad. Dricker det här. Obama. Du kan zooma lite närmare nu så att man kan se nu hela honungen. Och så tar man lite honung. Oh my god, det känns så fint. Vill du ha lite mer honung? Okej. Jag har en sockermänniska så det blir jävligt mycket honung. Titta på honungen, den är såhär genomskinlig. Det ser så gott ut. Jag tror att vi behöver till sken. För jag måste ta min yoghurt, för eller så häller jag bara över hela. Så nu är Andreas frukost klar. Ska vi... Om ni är i Grekland och är laktosintoleranta så ska ni köpa den här, Freelac. Och ja, det är utan laktos. Så. Så ser det ut så. Fanns inte i sådana stora bunkar, men det ska ju finnas också. Men det kan vara så att här är det liksom lite mindre och sådär. Att det inte finns. Men ja, det var det jag ville säga. Nu är det first impression på det här. På grekiska frukosten. Och den här är laktosfri.
Oh my god. Det är skitgott. Men det där är godaste som finns i hela världen. Och inte i hela världen, men det är jävligt god frukost. Hon är nöjd. Bästa. Okej, jag gillar det. Om ni är grekland så måste ni smaka det. Och om ni är laktosintoleranta så kan ni göra som oss att få åt det hemma. Och jag köpte laktosfri yoghurt. Det var skitgott. Jag känner ingen skillnad på yoghurt. Kring. Säg hej. Hej. Hej allihopa. Nu håller vi på att sova här. Här är havet. Jag håller tummarna för det. Jag tycker redan att jag har blivit lite brun. Här ser jag röd ut. Men ja, vad ska vi göra idag, baby? Ja, vi ska inte äta någon lunch. Väl? För vi åt så ganska sent frukost också. Ja. Och sen ska vi typ på, kolla upp en restaurang som ligger vid vattnet. Lite längre tid. Tror jag. Yes. We can do that. Äta massa. Alltså jag måste ta det där i dag, för jag är inte så tolerant. Men jag har med mina tabletter. Men vi får se. Ja, det är bättre. Ja. De är skitdyra. Ja, det var jag som köpte dem. 300 spänn eller vad var det? Va? Kostar inte de så mycket. 300? Det var kostar de. Det kostar 148, det var ju rabatt. Ja. Ni som är laktosintoleranta, gå och köp den här laktase för 148 kronor på apoteket. Det är inte ett samarbete. Jag säger så att ni kan spara pengar för en kost, annars köper nästan 200 spänn för det. Det är inget samarbete. Det är inget samarbete tyvärr. Apoteket, om ni vill göra ett samarbete med mig, kontakta mig. Mena. Men nu ska ni få se lite av havet. Den var skitgod. Ja. Den är godkänd. Men det tråkiga var att den var blott. Den ska vara genomskinligt. Det är det som är grejen. Mm. Så man kan ta en fin bild. Gobspiller. Hur har det varit hittills då, resan? Skitbra. Det är drömmen. Nej, men en jättebra resa. Men det känns, vi har bara varit här nu i många dagar har vi varit ute. Det här är tredje dagen vi ser ut. Ja. Och vi har varit lite dåliga för att vi har sovit lite för länge. Varje dag. Så vi måste fan skärpa oss nu. Vi är ganska bra på att sova sådär hemma också. Speciellt Vanessa, hon sov ju jättesint. Nej, men jag vaknade 9.30 och du vaknade. Ja, men hemma så är det ju så. Att du alltid sover länge. Okej. Okay. Så här ser det ut i stranden idag. Utsikten. Alltså tänk att dricka en mojito och ha den här utsikten. Mm. Det är nice. Det är lite sjukt. Det här vill man ha varje dag. Det vill man ju. Och nu så har pizzan kommit. Pizza och ha. Det kommer bli gott. Ja. Yes.
försöker göra någonting till intros här, men han blir på så jävla dåligt humör. Vi har beställt in limonad med mynta. Vad säger mynta? Var det inte mynt? Heter mynta? Okej, jag vet inte, men jag tror att det är mynta. Jag vet inte om de menar mynt eller mynta. Det är mynta. Det är myntablad där i alla fall. Mynta i alla fall. Och nu ska jag smaka. Ska den vara varm? Ska den vara varm? Nej, den smakar typ som mojito. Men den är varm, så jag måste vänta tills att den blir lite kall. Ja, det är is där. Kan vi vänta. Jag tror att den är den här. Men i alla fall, vi är på The Olive Tree restaurant. Och vi sitter typ precis vid. Ja, det är en... Vill du visa runt lite? Nej. Va? Måste ju se runt. Så här är vattnet. Man ser inte så mycket. Det där är havet. Där. Det här är själva restaurangen. Det har blivit fin. Tänk på att filma långsamt, annars blir det en fyra. Och... Nu kommer det. Boom! Nej, men shit! Det här kommer André älska. Det är så här... Garlic bread med ost. Är det feta ost kanske? Men det är inte snabbt. Med feta ost och tomater. Här har vi det chef André som älskar olivolja och bröd. Det är gott. Ja, det är fint. Här var ingen vinäger. Så det här är min mat. Grekiska rätter. Massa grekiska rätter. Och här är baby. Vad har du då? Har seafoodpasta. Ja, det är med musslor och det var vad mer? Räkor. Och nu kan jag säga så här. Tjenare John, Johnny Boy, hur läget? Ska hälsa till dig. Här är vi i Grekland medan du är hemma i regniga Sverige och hoppas du har det bra. Och ja, nu ska vi njuta den här fantastiska måltiden, både i och utanför Kreta. Och så ska vi tänka på Johnny Boy. Ja, vi tänker på dig. Hoppas du har det bra, vi njuter av Sverige. Tack för att vara en true follower. Ja, verkligen. Riktig följare. Fortsätt, kommentera, sprid vidare. Och gör det du gör. Ingen jävlas med Johnny Boy. Så jag vet inte vad det är, men det smakar gott. Var det gott? Ja. Bästa. Hej allihopa! Här är min snygga pyjama som jag fick av André. I alla fall, jag skulle bara visa min bränna. Titta, jag har bränt mig. De nästa problemen har bränt sig. Jag brukar aldrig sola och hålla på så här och nu har jag bränt mig. Titta, jag är fan helt jävla röd. Ja, så här ser jag ut. Jag ser ut som en kräfta typ. Här då, jag drar upp så. Ser ni? Det är helt sjukt hur jag ser ut. Men ja, man får överleva. Oj, vad konstigt jag fel. Man får överleva. Men nu så har vi faktiskt köpt lite grejer hem. Ska visa. Vart är grejerna? Manna! Tja. AG. Du är här. Vi ska ha fest. Så, vi sitter ute i balkongen. Milka. Musik. Milka. Doritos. Och det blev faktiskt alkohol. En kväll. Vi ska bli fulla. Vi ska spela Jag har aldrig. Och nästa kommer det bli. André kommer det bli.
Jag har köpt en varsin vattenmelon. Och nästa köpte mojito. Och jag köpte Smirnoff Ice, för den är jävligt god. Och den här är jävligt god. Så vi köpte de här lite för att de är jävligt goda. De smakar ju som bara alkohol, de här. Du börjar så här. Det är choklad, jag har varit sugen på det hela dagen. Du har typ ätit det ändå typ hela dagen. Ja. Ska vi köra nu? Säg hej då. Vi ska ju supa. Så om vi är bakis imorgon. Nej. Vanessa, möjligtvis. Möjligtvis, ja. Jag blir påverkad av en sån här. It's so crazy. Men i alla fall, vi ses imorgon. Ha en trevlig kväll.